Det ni ser nu det är vad som har gjort dem framgångsrika de här tre matcherna i inledningen av turneringen. Vi ska fortsätta spela vårat spel för ni kommer se att det kommer vara framgångsrikt mot dem också. Så jag låter det rulla och som vanligt var upp med en hand om det är något oklart. Jag försöker köra lite med musen och peka lite grejer. Ibland kan det vara lite otydligt också. Så hjälp er på vägen så att ni vågar se till er. Ser alla bildskärmarna bakom mig också? Okej, okay. Det är bra. Det är inte första gången vi möter Ryssland utan vi spelar mot dem ett antal matcher så att säga. Just så här i egen zon, de vill ju oftast använda rundlarna på urspel. Så vi åker med, det här i en match mot USA. Här har de dragit en rundel. Det som händer här, två amerikaner går het för pucken. Våran etta får alltid gå och sätta press, det vet vi, eller hur? Men våran tvåa ska vara smart, det pratar vi lite om sista matchen också. Det som händer lätt med dem va, det är att de kickar sargen. Jag tar det här. Till nästa som kickar sargen. Det här är den killen som drar den i sargen va. Annars spelar de bara rakt in här. De spelar bort två. Nu är det en spelare som är utanför bild som har stuckit. Den bortre forwarden. Våran trea plus två backar med lite djup. Då kommer vi fånga den. Så kolla här nu. Här kommer de. De gillar att gå liksom på snabba omställningar och kontring. Inbrytning. Det var ett klipp precis där va. Är vi med på det? Våran etta. Men tvåan är smart. Trean i mitten. Backarna är med hem så att säga. De vill spela på kontringar. Amerikanerna anfaller. Titta vad som händer. Kommer djupt ner. Jag stannar bilden där. En amerikan, två amerikan, tre amerikan, fyra amerikaner. Det blir lös puck. De vinner pucken. Och nu går de järnet va. Nu kommer de återigen flygande. Den killen kommer som en raket va. Den släpar. Mål. Så de har gjort en hel del mål i de här snabba omställningarna. Då tror jag Martin har pratat med att backa lite också. Va? Om vi gör något nedlägg någon gång. Att ni behöver inte gå på de puckarna. Utan ta det lugnt då. Däremot får man följa med i andra eller tredje våg upp i ett anfall. Är ni med på de här backarna lite va? Så bortre forward. De spelar rundlar och de sticker snabbt va? Att vi håller ihop. De spelar också med en hög trea. Vi åker med. Stannar. Här är han. Okej. Okay. Jag tycker faktiskt checken är ganska kompakta här. Vi vill ju också att våran forward inte blir för het ut va. De går två utan det pratade jag med några av er igår. Stanna kvar. Det är backen ni ska ha. Skottlinjen. Vi tittar, de snurrar. De snurrar, de gillar att överlappa mycket va. Spela en vägg här inne, men vi måste vara kompakta här. Så den killen där hoppar in lite. Okej, okay, är ni med på det forwards? Det var bara bättre och bättre mot kanadensarna också. Att vi är starka centralt, den gamla hela 90-ytan, hela den biten. Där ute får de jobba, men vi ska ha bra understöd till varandra. De försöker peta innan. Checken löste det bra. Här kommer en liten heads up. Forwards. Vem är det som kliver? Backen. Ligger hon nära kommer att kliva. Det ska inte ni vara överraskade. Det fick vi bra träning mot Kanada också. Va? Den här snabba, de kommer lite. De kanske inte pinchar på det sättet, men att vi måste vara vaksamma där. Några skrev i sina utvärderare också att han skulle varit lite lugnare. Men ändå snabbare med blicken så att säga. Det tror jag vi har lärt oss lite där. Så var beredda. De kan komma där. Höga trean och pinchen alltså. Här. Inte överdriven forechecking när de inte har pucken. Fortsätt backarna och vända och gå direkt. De ska inte behöva ställa upp någonting va. Men de vill också spela lite styrspel här. Vi vänder och går. Trycker upp det. Det kommer två teckningar. Bara lite heads up på teckningarna. Jag ska stanna där. Jag sa ju till er här, jag tror att vi spelar mot Kanada, att bortre, eller sargforwarden, alltid driver mot kassan hos dem. Kommer du ihåg det? Ryssarna är ju samma sak. Jag tycker vi ska börja göra samma sak också, vara konsekventa. Om vi förlorar pucken, vem är det som driver mot pucken då? Sargforwarden. Så det enda du kan tänka i så fall, du ska alltid driva. Vinner vi, då driver du mot kassan. För det som händer här nu, det är att nummer 15 kommer flytta upp. Men kolla sargforwarden, han går hela vägen, han går hela vägen. Han har slagit backarna. Det är rörigt för backarna där inne va? Han hamnar in framför kassan. Då är vi jobbiga att möta. Det kan vi bli ännu mer konsekventa på. Så ska vi göra lite finter och sånt. Eller lite varianter. Inte finter. Gärna center, insida forwards. Någonting med backarna. Men då vet sargforwarden. Förlorar vi pucken, då blir han nummer ett. Vinner vi pucken, jag driver kassan. För det är alltid en svår växling för backarna där inne. Då har vi en framför mål också. Är ni med på det? Försöka ta det idag. Jag kommer se åt Anders var på lite där. Där var det nummer 15, backen stod på insidan, han hoppade upp. De växlar ner, men det var inte så mycket av det sen heller va. Tjeckerna läste det. Hörrni. Här kommer en specialare. Centrarna, var redo. Det står en rightare här inne. Nu har vi fått, och det kommer bli mål här. Hopp. Petar. Sticker.
Två sekunder. Centrarna, vem har du? Centern. Var beredda. Om vi ser att den här, som Pontan sa, inte står exakt på taggen. Han har ju ställt upp sig en bit ifrån. Då pratar vi med varandra där inne, va? Det kanske blir från andra hållet också. Kanske blir det PP sånt här också. Man vet aldrig. Var beredda. Okej. Okay. Så center. Insida back. Kolla din gubbe. Det här är din gubbe. Okej, okay, det är din gubbe. Följ din gubbe. Det blir inte mål där. De överraskar, va, lite på det sättet. Vi hoppar över till deras 5 mot 4. Hur kändes det för våran del sist när vi följde forward? Var det okej? Okay? Vi tittar, de svingar ner med 2. Vad det jag menar, den här killen i checken, han har slagen direkt med första passet. Backen öppnar upp sig, enkelt. De bara vickar innan. Det är skickligt också, den som har pucken här såklart. Mål. Jag backar. De svingar med 2. Att vi är beredda på det. Vi kan gå ut och svinga den där. Låt backen bära lite. Vi svingar med här uppe och försöker stänga den. Ni behöver inte ligga ända ute. Men åk med här. Backarna innanför punkterna lite, va? Åk med, åk med, åk med. Jag vet det här, Kalle, någon gång. Om vi kan vara med här. Ja, då ska vi också kunna sätta press. Är det så att backen bär. Men någonstans här vid röda. Ja, då kan ni vända er om också forward. Så att vi sätter lite press om det på min sida kommer in. Är det på din sida sätter du lite press. Kan vi hitta den känslan? Vi testar det, va? Men det är okej att backen får bära en bit där. Öppnar oss inte för tidigt. De gillar att dra insidorna. Ja, bra. Så att vi på något sätt får lite stopp på dem. Deras PP. Några gånger. Finnarna försöker, som vi pratade om sist. Vi tycker att det var okej att spela upp på back, va? De öppnar upp sig nu. Spelar över 28. De trycker ner, det vill vi med. Kolla på den här nu. De spelar lite back då. Jag sa det till vårat PP-enheter också. Det här kanske vi kan lära oss lite av också. Han spelar bakom mållinjen. Ett klassiskt give and go. In till 28. Det är mål. Backar igen. 28. Backarna, hur tänker vi i det här läget? Vem är det som hotar? Ja, så här, fin ledande fråga. Det är 28, eller hur? Så eller hur? Då måste vi liksom ändå bara, vi kommer att veta kanske att han står där. Om jag spelar mot dig, Isak, här. Eller hur? Jag är beredd. Jag får inte stå så här. Du ska spela ner här bakom. Den sidan här, va, hela tiden. Du gör den give and go, så att säga. Spela ner. Hugo, den är du beredd på. Eller hur? Han kommer inte hota. Men om Isak sticker in så måste jag plocka bort Isak i det här läget. Och framförallt hans klubba. Är du med på den? Men det får inte bli bara så här, utan bara stäng åkvägen. Fixar vi det, backarna? Det är han som hotar lite. Han får pucken. Gör han en kort inbrytning? Hugo? Den är vi beredda på, va? Ni ser själva, va? Finnen så här huvud, va? Den bara går efter pucken. Det är jättebra aktion av ryssarna. Spänner på ett direktskott. Det går jättefort. Men att vi försöker stänga den. Härlig utmaning, gubbar. Det är den jag tänkte vi kunde använda oss av lite också i PP. Raymond, Luke Holtz. Holtz till Raymond. Tillbaks. Vi tittar. En klassisk uppställning, va? Man spelar en i mitten. Klubban i isen. Man spelar en djupt. Framför mål. Bortre. En point. Vi vill att den här stickan är lite mer inåt. Vi vill kanske att den här backen kanske en halv meter upp. Men han är felvänd, finnen här. Han ser ju inte vad som händer bakom. Vad gör du då, Hugo? Pratar. Hela tiden. Då kan du bara ropa. Han står vänster, han står vänster, han står vänster. Den här backen här inne, va, hjälper till också. Var beredda med klubborna här inne, va, hela tiden. Upp, upp, upp. Så ni delar målet lite. En klassisk, man vänder sig om bara. Och nu vet man att man kommer spela på yta. Två finnar på samma gubbe. Sen är det. Och så lägger han bara en backhand. En mål. Han som lade backhand, jag vill säga så här. Var han farlig? Ja, delvis. Men det är den rackaren som står framför kassen. Är vi backa med på det? Martin hjälper dig lite senare och sortera ut det där. Offensivt för oss är också en bra variant. Eller hur? Det blir alltid svårt sådär. 5-3 kommer vi att ta lite senare. Bara kort repetition då. Ryssarna i deras zon. Vi spelar runder.
Ettan sätter press. Tvåan är smart, va? Som att det kommer för sent in i sarg. Känner du att du kan gå på den, då går du. De vill knacka sarg eller spela kort in. Bortre forward kommer sticka. Vi har två backar och en center hem. Eller hur? Precis som mot Kanada. Riktigt bra. Men tvåan lite smart i det här läget också. De spelar med en hög trea. Våran forward på pucksida, det vill säga ytterforward, kom in lite och hjälpte till. Inte för mycket. Det har varit jättebra mot Kanada på slutet där också. Men vi har en back kanske center där ute. Vi kommunicerar om den där. Vi tajtar till det lite. De kan ha en back som kommer ner pinchande lite. Vi är snabba där med pucken. Är det okej? Okay? Att vi liksom bara är med på den. Vi vänder och går som vi har gjort. De vill gärna ställa upp lite styrspelet i så fall. Så att vi vänder och trycker på dem hela tiden där också. Men alltså, de har gjort mycket mål i omställningar och de har gjort en hel del mål i PP. De gjorde något mål i 5 och 3 också. Förra gången så hade vi mer PP än Kanada. Vi gjorde två mål, va? De gjorde ett och det var ett snöpligt sista mål där. Men vi ska ha bra disciplin. Eller hur? Jag tycker det börjar komma nu mer och mer också. Vi ska ha bra smarthet där ute också. Är det någon som har några frågor mer om Ryssland? När ni har sett det här? Då tror jag vi nästan har pratat nog om dem. Utan kom ihåg då, du har din bästa match ikväll. Hem och fundera lite där, va? Hur ska jag vrida? Hur ska jag förbereda mig? Lagom anspänning, det är en semifinal. Allt att vinna, det här är ett av de lagen vi ska jaga i kapp. De är favoriter där ute. Det gillar vi, Kalle Sjöberg. Jaga en favorit. Ja. Ja, det gör vi. Det är bra. Det är bra. Tror vi nöjer oss där. Ni har koll på tiderna. Ja, det är bra, gubbar.